Tjena! Kul att ses igen. Jag tänkte när jag var de här trakterna uppe i Skepplanda trakterna här, så ska jag åka in på en kyrka och gå och titta lite. Jag har kört förbi den så många gånger och jag har aldrig gått in där, och jag kommer nog inte in idag heller, för det är en måndag jag är ute på. Men jag ska åka upp och titta lite, gå utanför, filma lite på kyrkan och kyrkogården där. Och får jag se hur det är, hur gammal den är, om det är värt att åka in där. Som sagt, det här är en spontan avvikelse från min tur som jag är ute och gör här. Så jag har inte läst på så mycket om den här kyrkan. Är det något spännande om kyrkan så kommer du läggas en liten text ner till. Och innan den här lilla turen jag gör här nu med den här kyrkan, så tummen upp, prenumerera. Och så tryck på den där lilla klockan också. Så får ni notiser och så blir jag glad. Häng med mig! Det här var en liten ovanlig grav faktiskt. Det har jag aldrig sett förut. Herre du milde. Har ni skådat? Jag har aldrig sett något liknande. Gamla gravstenar, de har ställt upp dem i mängder. Jag har aldrig sett något sånt här. Jag har varit på många kyrkor, det ska ni veta. Helt sanslöst. ...1651 tror jag det står längst ner här på den. Svårt att se. Det kan vara 1751 också. Oj, oj, oj. Ja, skulle varit kul att kommit in i den här faktiskt. Kyrkan ska tydligen vara öppen på förmiddagarna, så jag ska ta och passa på och åka hit någon dag tror jag. Oj, det här måste jag filma.
att åka hit någon förmiddag när jag åker förbi här och kolla. Ja, fin kyrka. Slutet av 1600-talet. Behöver laga taket där, ser jag. Takpannan som har glidit av. Byggd då på delar av en tidig medeltida kyrka. Skulle inte tro att tornet fanns då, utan det är nog byggt då på 1690-talet då, 1700-tal. Väggarna här skulle jag kunna tänka mig då är medeltida. Koret som är utbyggt där tror jag säkert också då är utbyggt, för det tror jag inte var från början. Ja. Fin kyrka. Ligger fint, högt. Och som sagt, det hade varit kul att komma in i den. Men alla de här gravstenarna som var där, det är ju helt otroligt. De gamla gravstenarna, jag har aldrig någonsin sett så mycket gamla gravstenar samlade på ett ställe. De brukar alltid ha några efter kyrkomuren, norra delen, och det stämmer ju rätt bra det här. Men här var ju, jag vet inte hur många det var alltså. Ja, det är säkert närmare 100 stycken gravstenar som står här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Där är 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 plus 40. Ja, det är över. Det är 90 där plus de där borta. Och det kan nog vara 100 gravstenar. Oj, oj, oj. Ja. Titta här då, titta här. Det missar jag bara på grund av gravstenarna. Har ni sett? Det har varit en fin dag idag, fin kväll, men det är kallt, fryser de fingrarna här nu, och det här var ett fint besök att avsluta dagen med. Den här kyrkan ska jag definitivt försöka komma in i. Se om man kan ta reda på lite mer om kyrkan också. Se hur mycket som blev förstört av Christian Tyrann när han var här och härjade. Fint, välskött. Och en vacker kyrka. Ja. Det var en liten
tur det här på en fin kyrka. Gillar ni det här så tummen upp, prenumerera, tryck på den lilla klockan så blir jag glad. Så ska jag göra mer såna här småsnuttar. Kul att ni hängde med mig. Tjingeling!